De har tränats för att vara de bästa. De har genomgått de mest avancerade testerna. De har trimmats för att få de rätta formerna. Men de var inte ensamma. Med fienden i hälarna och en hemlighet på väg att avslöjas. Sveriges mest köpta bil. Det finns bara ett sätt att stoppa den.